Okej, kommer ni ihåg jag limmade? Jag satte ju mina plast i den här. Så den har blivit tjockare. Och så limmar vi den här. Och jag tror jag fick en över hela ytan. Det ser ut som att jag missat där, men jag är osäker. Men vi provar att bryta lös den här då. Se hur, vad som händer. Ja, där satt ju ingenting. Det satt ju bättre förra gången. Så mera plast gjorde det faktiskt sämre. Så jag tror vi får späda ut den här med aceton. Så här ser du ju förra gången när jag hade mindre plast och mer aceton. Då bröt det ju sönder plasten här. Från den här sidan. Jag lämnar ju kvar plast där. Så att, och nu med mina plast, mindre aceton, då vart det sämre. Den lossnar ju direkt alltså. Så det betyder ju alltså att har du för mycket plast så funkar det inget bra. Så. Jag tror vi spär ut den här med mer aceton. Så gör vi ett nytt test. Vad händer om vi har bara aceton? Man känner på den här penseln också. Se om vi kan mjuka upp penseln. Det var en hårda. Vi provar. Vi kör bara aceton. Det dunstar direkt alltså. Så det måste vara lite plast i det. För att det ska hålla sig flytande. Till man sätter ihop dem. Om vi gör så här. Jag önskar jag hade fått de där sprutorna. Jag har inte fått dem ännu. Penseln är ju värdelös.
Det behöver vara lite klist, lite. Se hur det där blir då. Och det torkar det där. Får vi se.